Hej och välkomna till en ny Glenn-video. Jag har något problem med styrningen. Det går åt väldigt mycket styrkärv och olja. Så jag tänkte att vi skulle kika på det. Och redan nu så ser jag ju vad som kan vara problemet. Kolla här får du se. Man ser ju hur mycket det läcker ur den här behållaren. Och slangen där. Jag ska inte lampa. Ja, man ser ju hur mycket den läcker ur behållaren här. Och slangen här nere. Den är ju alldeles fuktig utav styrkärvolja. Glenn har ju haft en tendens att vilja dra mycket olja ända sedan jag köpte han. Så att det är väl hög tid att göra något åt det där. Inte bara fylla på utan vi får väl beställa hem grejer och byta ut den där behållaren. Undrar om jag inte ska byta den där slangen också. Jag vet inte hur länge den har stått med olja på också. Om den börjar bli lite mörken eller inte. Ja, men det var ju en snabb första undersökning. Vi beställer hem grejer och så fortsätter vi när det har kommit. 2 weeks later. Ja, men då har ju äntligen paketet landat här. Nu ska vi kolla så att det är rätt styrservooljebehållare som jag beställde. Det finns ju 2 varianter på V-parts. Ja, överhuvudtaget så är det 2 varianter beroende på vilken årsmodell du har på bilen. Om det är en facelift eller inte. Och vad som skiljer är ju, vad säger man? Ingångarna på hålet. Det här ser ju verkligen ut att stämma. På faceliften så är ju returen här under också. Och det ska nog bli bra. Och så har vi ett nytt fint lock. I lådan var det också nya hjulbult. Jag hade för mig att jag beställde en slang också. Men jag har fått ett paket till. Jag ska kolla om det finns något där i. Jag har en till lite större låda här. Jag trodde det var en annan sak, men det kanske är båda delarna. Där har vi slangen. Ja, men det blir nice. Det återstår väl egentligen bara och öppna upp huven på bilen igen och skruva dit det här. Tänker vi börja lossa på returslangen först. Lägga en sån här absorberingsduk här under också. Så. Då drar vi bara upp den lite. Sådär. Jag drog bara upp den här lite bakom här. Och så sörjer jag naturligtvis med olja. Då är det snart halvfärdigt alltihop. Vi ska lätta på den här slangen. Och sen så ska vi nog kunna komma bort med alltihop härifrån. Lossa den där. Och så ska vi se om vi kommer in med en slangnyckel där. Det var 7, men det var en konstig vinkel så att jag fick inte dit min nyckel.
Nu kan jag bry upp den lite. Så, det där var lite lättare. Lägga ner den här under för att skydda generatorn. Och så ska vi se om vi kan få ut den här rackaren. Kom rätt mycket rakt ner där, men den kommer ut här också. Jag får försöka tömma ut det på något vis. Det gick precis på där. Så där, det sög ut lite utav det som är behållaren här så att det ska komma så mycket här ut här. Det kommer massor. Jag ska bara vara och joxa den här rakt upp. Men ser inte ut att funka så för mig. Kom den rackaren. Jag tog mycket olja i den. Den ser inte fräsch ut heller. Slangen känns ju rätt mörken ut. Oljan ser lite som ett lager i där. Jag vet inte om det är så det ser ut, om det vatten är. Vi kan faktiskt testa det. Det gör vi sen, tänker jag. Får väl försöka göra rent här där vi har sölat på ordentligt. Men det där får duga. Ja, men då har jag väl försökt få det så rent som möjligt här. Vi ska skruva dit den nya slangen. Det finns ett artikelnummer där om det kan vara utav intresse. Om vi får den nu på, som vill säga, så ska vi skruva på den. Så vet ni. Det sitter en liten plugg där det som man kan ta ut också, så kommer det att rinna bättre. Jag hade tyvärr inga fräschare slangklämmor i bättre storlek, men vi får väl återbruka de gamla.
sätta den i styrservopumpen först. Och den här gången så sätter vi slangklämman så man kommer åt den uppifrån. Jag tycker lite checka den och ha den nedtryckt under. Så. Och den kommer komma där jättebra. Och så är det dags för den nya behållaren. Den är också pluggad i botten. Utan pluggen. På med slangklämma. Då tar vi slangen där. Det var den som hade en udda storlek. Själva behållaren ska ju bara passas in i spåret här och så låsfästningen här i expansionskället. Ja, nu sitter den på plats. Ja, men då återstår det egentligen bara att fylla på styrservolja. Och Volvo vill ju ha en sån här grön CHF-olja. I alla fall om man nu ska lita på dig, Stefan Bergman, som har gjort den här filmen förut. Och det är ju faktiskt den jag utgår ifrån när jag ska göra det här jobbet. Medan att det går lite mer tungt och besvärligt för mig än vad det gjorde för dig. Man kanske kan klippa bort det på något vis sen. Vi får väl se. Jag har två flaskor. Den här har jag använt förut för att pytsa i lite olja lite då och då. Men jag tänker att vi sköljer väl. Det är ett bra tips som jag har sett på en annan kanal. Ni får gissa vilken. Där är den halvfull. Eller halvfull, den upp till linjen där. Så. Sätter vi returledningen ner i den här plastflaskan och sen så ska jag gå och starta bilen och ratta lite grann. Då provar vi. Halvfull blev den i alla fall, ser ut som. Och här är det sopparent. Jag vet inte vad man ska säga om det där, men det var det där jag fick för mig, att det kanske var något vatten eller något. Ja, men vi fyller upp och gör om proceduren en gång till. Ja, vi kör väl i det sista ur den öppnade flaskan också, så får det sköljas en gång till. Jag tänkte även på det där när jag hällde i oljan i den andra. Det kan ha varit väldigt mycket luft i också, så att det kanske är därför det ser ut som det gör. Vi får väl titta till det efteråt. Vi sköljer en gång till.
Nu är jag ju nyfiken att se på vad det är för färg här i. Men nu är den ju grön och fin i alla fall. Det ser ju betydligt grönare ut. Och det är nog, som jag kom på där sen, det är nog luft. Ja, men då återstår ju faktiskt bara att och fylla den här och lufta systemet. Där är han helt full. Ja, vi får inte glömma att sätta tillbaka returslangen också. Det hade ju varit förödande. Det hade varit roligt för er i och för sig. Så vet ni, när man luftar styrkärvot så ska du vri max rattutslag åt ena hållet, hålla 2 sekunder, vri över till andra sidan, hålla ytterligare 2 sekunder och sammanlagt så ska du då göra det 10 gånger. Ja, du ser Stefan, jag har lärt mig mycket av din video, eller utav alla dina videos här. Ja, men vi... Det är väl inte så mycket mer att vänta på. Vi börjar lufta. Kanske skulle vi kolla nivån. Starta upp den först. Kolla nivån. Vi gör det lite, lite omlott. Ja, men då gör vi väldigt fullt rattutslag åt höger. Den låter väldigt... Jag tror vi ska kolla nivån innan vi fortsätter. Och det har sjunkit undan nästan alltihop. Och så är det här skummet igen. Där ser ni gröna skummet och så. Man ska ju upp till den kanten där. Det är ju i alla fall tanken. Där ska jag väl säga att vi har full nivå igen. Då provar vi väl igen. En gång. Två gånger. Där har jag gjort 20 stycken. Eller 10 på var sida. Nu är det där skumiga borta. Jag tror vi måste fylla på lite till. Ja, det är precis så att han når botten på stycken. Och nu är han full igen. Allting ser ut att hålla tätt. Ja, men det var väl nice. Ja, men det där gick ju faktiskt riktigt, riktigt bra. Du hade gjort en bra instruktionsvideo, Stefan. Jag följde den som en skriven manual. Det gick jättefint. Jag hade lite problem att få loss själva behållaren, men jag hade ju nyligen så jag kunde slakta fästet där lite grann. Och det ser ut att hålla tätt, så förhoppningsvis så ska jag inte behöva fylla på någon olja. Ja, nej, men det var inte så mycket mer att tillägga. Det är besiktningsdags på Glenn också. Jag ska faktiskt dit i övermorgon. Och vi får väl se om det dyker upp något oväntat eller inte.
Och så har jag fått tag på lite nya plastdetaljer här under semestern, så att de ska vi försöka putta dit och se om det blir lite snyggare. Ja, men det får vara allt för idag. Har det gått så länge så syns vi snart i en ny video. Vi har ett bromsjobb vi ska göra snart, men det blir på S80. Hej så länge.